Hör du mig även nu i streamen så här? Även om jag inte håller inne push to talk. Hallå, hallå, hallå. Hallå, hallå, hallå. Ja, det gör Fan vad gött. Då kan vi köra igång då. Förmodligen det kom... Det ser ut som en sån här testdocka. Jag stänger ner streamen nu då. Ja, annars är det fusk. Stänger ner streamen? Jaha, ja, jag förstår. Ja, det är lite fusk om man sitter och kollar på mig. Men nu är det tjus när vi spelar nu då. Okej. Ja. Jag måste byta en bajsblöja. Igen. Jag står där. Gjort. Jag kommer tillbaka sen. Vänta. Varför sprang du bara förbi korpscensur? What the fuck? Det gjorde jag ju inte. Det låg ju fan korpset mitt framför dig. Vad i helvete? Så är det bara så du vet. Sur sprang rätt förbi korpsen. Rätt förbi. Ja. Vad i helvete? Skojar du? Varför? Men varför röstar du på mig? Varför? Okej att jag åkte... För att jag visstade att du... Vad i helvete? Sitter du och kollar på Instagram? Du sprang runt där och inte gjorde någonting, jag fattar. Var du? Ja, det gjorde jag ju. Det var jag inte riktigt beredd på. När man är imposter så har man inga tasks. Överhuvudtaget. Så man får ju bara gå runt och låtsas att man har. Jaha. Det var bullshit. Gör du det i en online match hur du springer rätt förbi bara och skiter i att rapportera korps, då kommer du åka ut så jävla hårt. Trycker man på korpset för att rapportera det? Det kommer upp en sån report-knapp då. Jaha, det såg jag inte. Jag var full från springa bort från dig. Jag antar att du var på väg till emergency-knappen. Ja. Men det är samma sak om du rapporterar ett korps så stannar ju spelet också upp. Okay. Det också har jag hört i alla fall online att om man trycker på emergency-knappen så försvinner korps. Och då vet man ju inte vart folk har blivit dödade. Så det är ju liksom en, ja, som sagt, emergency. Jag är lite besviken att Olle, jag gick och dödade han direkt efter att han gick och bytte fläckarna. Dåligt. Men det växer inget sens, du hade inga argument för att rösta på mig. Men du hade för att rösta på Sur och jag bara åker ut direkt. Så jävla bullshit. Du försökte ju skilja eftermående på Sur, jag fattar. Ja, det är klart. Men även om jag inte hade varit imposter så hade jag nog tyckt att det var lite missingsamt av Sur. Och springa förbi en korps. Jag mördade dig, Ola. Va? Men vi vann ändå. Ja, du jävla bullshit. Det kittade ut helt i rymden. Sur sprang rätt förbi din korps. Så jag rapporterade den. Och ändå röstade han på mig. Helt utan anledning. Smart att rapportera. Jag är så jävla sämst på de här spelarna alltså. Fan. Ja, det är lika bra jag gjort. Du vet att du aldrig kommer vinna ett sånt här spel. Typ. Hoppar du in igen, Olle? Samma kod? Ja. Du borde kunna ruta det nu. Nej,
ska se här. Vem fan är Andrew Cliff? Fuck. What the fuck? Det är en random dude. Jaha. Har vi folk som kollar på streamen kanske? Ja, det kan det ju vara. Okej, okay, vänta nu. Är det XZPTI? Nej. Nu har Andrew Cliff hoppat in här igen. Kan du kicka honom i den? Poor guy. Why the fuck? I och för sig, det är bara sex bokstäver, så kanske någon som är väldigt lik. Ja, den står ju på skärmen. Jupp. T-I-F, så var det, just det. Nu. Jävlar. Så. Där kommer jag. Nu är vi fyra. Hallå, grabbar. Sorry, Andrew Cliff för övrigt. Var det någon från streamen eller? Jag vet inte, jag har inte uppe. Vem annars kan det komma in någon från? Ja, det är jävla random i så fall. Lite smålustigt. Det är inte precis ett, det är inte precis 1, 2, 3 i kod, menar jag. Eller 0, 0, 0, 0, 0. Ja, yeah, kör vi igen. Eller behöver du byta? Inga böjbyten. Har du till den? Nej. Vad fan. Jag skriver till den och kollar om han är sugen. Nu börjar vi en fem. Jag joinar dig, så vi tränar lite inför. Bra kan man vara bra fysiskt. Ja. Okej. Really? Han har något emot skägg, eller? Ja, när det prasslar så något annat. Okej. Okay. Mm-hmm. Vem kallar du? Jag är helt säker på att jag är sur, för jag var nämligen där inne och stoppade reaktorhärden. Så var han där också. Ja, men jag var också, det måste vara två som stoppade. Du stoppade den norra och den södra, så det var vi två som stoppade den. Sorry, sur. Okej. Okay, så då betyder det att det är Heder eller Söder som är det. Fast det är ju vem som helst som kan stoppa det. Liksom, man kan ju fortfarande stoppa det. Jag sprang ju med er två sen. Ja, det var Heden. Så varför skulle jag joina er två i så fall? Jag var ju inte, jag mötte ju er tre. Jag var ju helt andra änden. Ja, how convenient. Ja, det är ju lite konstigt då att du är den enda som är själv. Vi andra springer ihop i en grupp av tre. Jag är Heden, du skiljer från dem alla. Jag rättar på Heden nu. Fast den här gången tror jag ju så att det är Söder alltså. Olle, hur startar man en reaktor meltdown? Vart gör man det från? Nej, men det gör man där på mitten grejen, tror jag. Det var så jag gjorde förra gången då. Man går fram till den, så trycker man sabotage och så saboterar man. Jag bara undrar om det tar lång tid att komma till reaktorrummet. Nej, det är ganska lätt att gå dit. Det är bara att gå dit och trycka det liksom. Jag tror att det är Heden. Det är helt snabbt. Jag kan tänka mig att han kanske vill göra reaktor meltdown och sen gå dit och döda någon som kommer dit först. Mm. Fast men, alla får ju springa lite. Alltså, Söder är ju den enda jag inte har sett än så länge. Det var Heden. Jag röstar på Heden. Nu har vi röstat två stycken i alla fall. Så. Ja. Fan, vem ska rösta på? Röstar du på dig själv, Heden, eller? Jag är på Söder, tycker jag. Ja, sur. Vem?
Alltså, kan ni spela det här spelet seriöst så det inte blir som i alla andra sådana här spel, att så fort det är någonting så är det mitt fel. Det är lite bullshit faktiskt. Vi var ju ganska säkra på att det var du. Ja, men vad fan, jag gjorde ju ingenting. Jag startade Reactor Meltdown för att jag inte visste vad annars jag skulle göra. Sen har jag inte gjort någonting annat. Jag var ju längst bort när jag startade det. Jo, men du försöker skilja på mig och jag visste att det inte var jag. Mitt argument var att du gjorde det och sen kom du ganska snabbt bort dit för att döda någon av oss. Mm. Nej, helt ärligt så hade jag absolut ingen plan med det. Jag ville bara göra någonting. Jag tänkte att eftersom vi ser jävla vilse du så är det enklaste sätt att vinna är liksom bara... Olle vann ju på en Reactor Meltdown där i början. Ja, första matchen. Rookie mistake, eller rookie... Ja, vad ska jag säga? Alltså, jag kommer att börja med att jag säger inte ett jävla skit... Någonsin, för vad jag än säger så går det direkt på minuskontot liksom. Men är det vissa saker som är mer viktiga att fixa när det blir en reactor melt? När det börjar tuta sådär så måste det fixas. Man måste stoppa den så snabbt som möjligt. Ja, det är bara två valfria tasks eller? Mm. Nej, det är inne i reaktorrummet så finns det två tasks. Du ska göra ett i norra änden och ett i södra änden av valrummet. Ah, okay. Man ska hålla in en hand. Eller det kanske är olika. Kommer du in och eller? Oj, sorry. Nu är jag här. Ja, vad bra. Nej, du behöver... Jag pratar med dig. Det här är ju bullshit. Men nu är vi här allihopa. Ja, vi ska vara här allihopa. Ja, men man behöver inte gå in och ut. Ja, vad bra. How the fuck? Ah, så, okej. Okay. Yeah, yeah. Done med den. Oh, den är lurig. Det är ju så söder. Stark känsla. Jag vet inte vad du vill göra, men jag tror att du skjuter i ögonen. Jag såg söder en gång, that's it. Vad sa du nu? Jag såg söder en gång, that's it. Det var allt som hände i spelet. Jag gjorde mina tasks. Nu innan jag dödade söder. Precis innan jag dödade söder. Nu stod jag och valde där. Vem ska ta heden eller söder? Eller ta söder. För ni var där nere båda två nu. Och så kommer jag. Alldeles där, nyss liksom. Ja. Men varför vann du? Dödade du alla? Nej, jag dödade det först tur och sen dig. Det räcker tydligen. Ja, det räcker för sen är det bara jag kvar. Ja, för då kan du inte bli röstad. Nej, ja, precis. Då kan du döda hela. Man får inte rösta om man blir dödad. Nej. Nej. Egentligen skulle man ju nästan då, bara för att jämna ut lite grann, höja tiden det tar för mellan cooldownen för att döda någon helt enkelt. Ja, just det. Ja, ja, bra. Kan du göra det? Ja, så bara... Vad var det nu, en minut eller vad var det? Nej, 45 sekunder. Ja, vi kan nästan höja den till ja, en och en halv minut eller något. Eller två minuter, jag vet inte. Men nu såg ju jag att Olle kom in och dödade mig. Om någon hade reportat det, då hade jag bara kunnat säga det. Det är Olle fan döda mig. Fast menar ju att du ska ju inte säga någonting när du är död. När du är död så får du inte säga någonting i voice-chatten. Nej, nej. Och du kan inte skriva. Du kan skriva i textchatten, men det syns bara för de som andra som är döda. Ja, okej. Okay. Yes, då är jag med. Jag hittar fan inte vad. Kolla om den är den. Jag hittade det förut vad man ändrade det, men just nu hittade jag det inte. Var det inte inne på datorn man ändrade det? Men det finns så settings. Ah, där game längst bort. Kill cooldown ökade till
En minut max. En och en halv kanske. Aha, okay, ja. En minut max. Vi ser om det är något annat man kan ändra. Man kan speeda upp hur snabbt man går också, va? Ja. Det kanske man kan göra. Du kanske kan sätta på short eller någonting. Vad sa du till? Kill distance. Ja, sätta den på short. Det kan bli lite lurigt eftersom det är lite MS, men ja, det är du. Så, nu tror jag det ska vara fixat. Nu är det lite svårare att döda folk i alla fall. Kill går down 60 sekunder och kill distance short. Kommer jag döda dig? Oh, nej. Jo, nej. No. Är det bara vi två som har varit imposters för övrigt än så länge? Ja. Du har vunnit båda och jag har förlorat båda. Ja, jag har vunnit båda. Ja, man märker ju vem som är bra på det här spelet. Mm. Är någon som kan bli proffs i det här, så är Olle. Ah, fuck. Oh shit, jag trodde det var Söder som var imposter. Jag trodde det var Söder. Jag blev inlåst i ett av rummet där innan förut, och det var Söder som kom ut när dörren öppnades. Så det här var lite oväntat. Mm, ja, men det är ju antingen du eller sur för att... Nej, eller du eller Heden. Vad sa du? Nej, eller så är det du eller Heden. Ja, eller så är det, vad säger du, Heden? Eller så är det... Alltså, jag gjorde ju ena reaktorn där uppe. Ja, men precis. Och jag var på väg till den andra. Jag gjorde den andra reaktorn där nere. Mm. Det lurar jag bara, jag vet inte vem utav det är, men jag såg dig, Sur och Söder springa upp mot mig. Och sen när den här grejen poppar upp och ska man hålla in i handen, när jag tog ner den, då låg Söder där död. Så han blev dödad medans jag stod där. Samtidigt. Men grejen är så här, jag såg där också. Söder, jag träffade på Söder, och så precis när Söder sprang förbi mig, då började den här tjuta, den här reaktor. Så jag trodde att Söder hade varit och startat den eller någonting, men ja, jag vet inte. Alltså, Sur, såg du Olle i det rummet? Ja, han var ju där också när jag sprang ner, för du var där uppe. Ja, men då springer man ner och så tar den södra. Ja, jag kom precis då, och då där. Var den typ klar ju. Och då kom det så dead body report. Jag vet inte, jag har inte... Men om du var i det rummet, Olle, borde inte du ha sett Söders korps då? Jag har inte sett Söders korps. Nej, för jag kom från öst-sydöst, eller man säger. Jag såg inte Söders korps. Men så fort du kommer in i det rummet så... Alltså den låg ju typ nästan direkt när man kommer in och så lite uppåt mot där jag står. Okay. Så jag tycker att så fort du borde kommit in så borde du kunna sett Söders korps. Ja, jag kom nog från ett annat håll då. Eller jag vet inte, jag såg inte det. Eller så lönt mig att märka till det. Alltså, vi måste rösta ut någon nu oavsett, ja. För att det räcker bara att imposten dödar oss sen. Jag har röstat redan. Ja. Nu är det bara 15 sekunder kvar. By the way. Ja, jag röstade på. Fan. Hade vi rätt då? Vad sur den jäveln. Fan också, du lyckades alltså döda han medan vi stod där. Shit, det var ganska styggt gjort i så fall. Du måste gjort det. Ja, men det sjuka var att jag såg ju dig och Söder. Och så fort vi var färdiga med det och jag tyckte det är så långt Söder där död. Och det var liksom bara dun dun dun. Och ändå röstade mig, det är rätt så... Ja, men jag tänkte, Sur var ju ändå den som gjorde det där nere. Jag tänkte, är han verkligen så... Hinner han verkligen ner, döda där och sen gå ner och fixa reaktor? Det är ganska... Jag kom ju dit samtidigt som Sur och
försökte greja det. Och då kom den här, det var ingen som han fixade för att den här dead body report kom upp precis. Nej, den blev fixad. Alltså det, ja. Men då var det jag som rockerade det då. Men jag fixade den. Man kan fixa den som imposter. Jaha, det kan man, ja. Ja. GG på den. Ja, nervös det var. Fan, det är svårt det där. Alltså. Ja, riktigt snyggt gjort att göra det medan jag var där och gjorde den grejen som jag såg. Jag tänkte nu kommer... För jag blev inlåst en gång i ett av rummen när jag gjorde min task. Och vem kommer ur den låsta dörren sen? Om inte Söder, så jag får ju absolut panik. Och sen så ligger Söder död. Och sen visar sig att det inte var du. Sjukt. Ja, startar igen. Känns jävligt, för jag måste ju på dig. Hur? Jag trodde du skulle döda mig, men så gjorde jag. Nej, det var inte jag. Så att det måste vara hela då. Jag fick så jävla panik. Ja, jag var ganska körd. Oh, men vad fan, jag hesitatade alldeles för länge på att döda dig, Olle. Och sen så när jag väl liksom bara såhär, okej, vad gör jag nu? Stoppar jag? Rapporterar jag? Liksom, bara, det var jävligt dumt gjort. Och sen kom jag sur. Och ser mig springa därifrån, bara. Yeah. Det är så jävla svårt att vara imposter. Oh, kom du in direkt, Olle? Ja, men det har jag gjort ett par gånger med. Ja, ah, nice. Det snabbar ju på lite grann. Helvete, alltså det stod att det skulle vara enkelt att vinna som traitor. Jag kommer aldrig vinna som traitor om vi, när vi blir fler. Det är enkelt att vinna som traitor. Just nu. Jävlar vad tid det tog. Och light ska man ju definitivt förstöra om man kan. Okej, okay, det är fucking creepy när det är så jävla mörkt. Jag vet inte hur man fixar ljusen. Kan vi gå i en samlad klunga? Vi har fixat ljuset nu redan. Har vi det? Jag har fixat ljuset. Jaha, jag trodde det bara var i kafeterian. För när jag kom in i kafeterian så var det mer ljus. Söderhamn för mig. Okej. Ja, var fixar man ljuset? Det var längst ner. Okej. Vad är det där? Är det electrical? Ja, men då vet jag vad det är. Mm.
Ja, inte behöver vi prata om något mer i mötet eller? Ja, nej. Nej, det är bra. Ta skip. Jag tänkte bara i så fall går jag hellre i en samlad klunga och starta ljuset igen än och leta mig runt i mörkret. Ja, du, det tog så jävla lång tid. Det var så här memory minispel för att fixa reaktorn. Det är när man ska trycka på massa knappar som blinkar till vänster. Och först tog det mig typ 40 år innan jag fattade ens hur man gör. Så det var därför jag stod där i 100 år. Ja, men det är bra. Skip. Nu kör vi igen eller? Någon har skrivit något. Och så kommer det. Jaha, nej, det var inte alls. Hur kommer du i mötet? Vänstra hörnet, skip vote. Ni är vänstra hörnet. Jaha, ska man vote, skip vote, ja, just det. Jag har ju spelat slut nu. Nej. Jag tror inte om det var. Nej. Nej, det är väl så efter varje möte liksom bara. Okay. Vad har jag restat? Båda electrical, okej. Okay. Jag vill inte gå med sur, han litar inte jag på. Tror jag kan lita på söder den här gången. Oj. Eller hur ska man skita nu söder nu dock? Vi ser om det går lite bättre att göra det här nu. Det var den. Okej, var det allt? Okej, jag är helt färdig med mina tasks. Oh shit, sur. Shit. Sköldar. Fan, jag är redan där borta. Tror jag tar den långa vägen runt. Någon lär ju ligga här död någonstans dock. Där är söder. Kan jag hänga med han? Kom. Oxygen. Jag tror ju så att Olle ligger död någonstans alltså. 8-1-1-8-2. Fixar du den andra eller? Hallå, kan någon fixa den andra? Hallå? Skojar du? Vad fan? Söder. Jag litade på dig. Jo, men jag vet det. Jag trodde jag såg sur hoppa ner i sån jävla väntlucka så jag skulle gå in och ta, men man kunde inte ta så här extra möten när det var Man kunde inte trycka på emergency knappen när det är ganska bra att veta faktiskt. Vad sa du? Det var ingen som hittade min kropp heller, eller? Nej, jag visste att du låg där någonstans. Så jag kände det så starkt på att du var sur ända sedan vi diskuterade det här med lightsen i början. Och när du jag sur stod där och kollade på den ett tag. Det kan vara bra att veta att det går inte att trycka på den emergency-knappen när det är en sån man måste fixa först. Ja, men det är jävligt bra att veta faktiskt. Vad sa du? Det är att om du kommit in i rummet. Kom in i rummet? Ja, du stängde dörren. Nej, hade du stängt dörren? Jag hade dödat dig när du kom in. Jaha. Ja, det är det som är så lurigt. Så fort någon är död liksom, så är det ju... Det är det som är det svåraste att vara få spelare. Om någon dör någonstans. Ja. Liksom, då räcker det ju liksom... Då är det bara en minut kvar och sen är du liksom garanterad seger. Ja. Egentligen skulle man ju när det inte gått så lång tid kalla ett emergency meeting. Ja, okay. När man misstänker att någon förmodligen ligger död någonstans. För då kan man se om någon är död. Men... Jag har fortfarande aldrig bytt. Jag har fortfarande aldrig bytt döda. Alltså, min bild hände ingenting, du bara dog.
Ja, men det är ju, det hade ju tagit en jävla stund bara att se den animationen. Ja, just det, det kommer upp på min skärm. Så... Har du aldrig du sett den animationen alltså? Fan vad jag är dålig på de här grejerna. Storage där. Oh, vad skönt den här. Lighten är äcklig. Jag tror jag ska gå ner och kolla om det ligger någon död där nere. Oh jävlar! Fuck! Helvete! Ja, det var i alla fall mitt i... Oh, han reportade själv! Oh! Vågat! Jag hittade helen här borta. Fy fan! Okay. Jag har inte sett någon än så länge. Nej, inte heller. Olle känns jävligt misstänkt. Bra, så är det bra. Jo, för att du säger så här. Ja, han bara låg. Inte på något sätt försöker du att... du känns mer svävande. Som att du inte ska... Du säger att han låg där och... Nej. Alltså, jag sprang runt och så skulle jag... Vilka tasks gjorde du, Olle? Ja, det är... Min fucking hals! Slängde ut sopor precis. Jag slängde ut sopor längst ner. Ja, oh, för fan. Jag var precis inne i rummet bredvid och såg soporna flög ut. Okej. Okay. Olle, jag röstar på Olle. Jag röstar på lång tid. Det var säkert lång tid. Olle, det är så jävla läckligt. Åh, oh, för fan vad roligt. Jag har typ gaflammat en hel minut. Oh, fast det bästa var ändå och bara, Olle, vilka task har du gjort? Och bara, ja, det är en bra fråga du. Jag tänkte det bara, oh, jävligt vågat. Men du dödade mig mitt i korridoren så. Åh, oh, för fan, min hals, alltså, jävlar vad jag skrattar. Herre jävlar. Jag tänkte att det skulle vara du den här gången, så för att... Jag springer och gör en jävla massa task. Herre jävlar. Jag blir till bosser alldeles svaga gånger. En sista match nu tror jag. Sen måste jag nog lägga ner tror jag. För det börjar bli läggdags för lille sonen här. Ja, yeah, men där får vi ju lätt spela med igång. Fy fan vad roligt. Ja. Herre jävlar. Och så jävla ont i halsen för den där. För fort du rapporterar dig själv och så bara. Hitta helt. Han bara låg här. Ja, fy fan, jag tror jag ska dö alltså. Jävlar vad rädd jag blev. Vilken jävla jumpscare det blir när man blir dödad. Ja, helvete. Det bara kommer upp en fet rubrik. Eller hur död är det? Såg mig i ryggen typ 70 gånger. Det är precis så jag har gjort verkligen. Lull. Okej, vi går ner till Electrical direkt. Ska vi göra storage på vägen? Nej, vi tar electrical först. Okej, okej. Okej. Fan! Helvete! Jag visste det! Jag visste det! Ah! Fuck!
jävel! Och så låser han in sig själv. Åh, oh, just det, jag kan ju fan hjälpa till. Jag har ju glömt av. Kan jag hjälpa till med Reactor Meltdown också? Vi är färdigt den här först. Oh, snyggt. Okej, okay, jag hittade Heden längst ner. Ja, det är du, Söder. Ja. Så det är du, Söder. Jag var ju helt, alltså om man ska starta en meltdown måste man ju vara där borta. Jag var ju längst bort till höger och fixade ljusen. Ja, men det går ganska snabbt att springa dit. Okej, jag tror att det är så. Du har det sett lite. Jag behöver inte säga så mycket. Nej, du bara. Resten på mig så jävla fort. Jag. Du vet hur det känns, Söder. Du vet hur det känns. Nu. Ja, det är klart du var sur. Jag såg när du sprang in, jag såg när du sprang in vid ljusen där, Olle. Är sur. När du fick light och bara, nej, jag går inte in där. Jag körde bara samma som du körde på mig där. Sa bara, jag hittade hela den här. Det hjälper inte att hämnas i det här spelet, Olle. Men det är en ganska bra idé att, för du stoppade reaktorn väl? När du tog så här Corpse Discovered. Ja, för jag tror det. Jag måste pissa. Vad sa du? Stoppade ni reaktorn själva eller var det för att Söder hittade ett korps? Nej, så det funkar så här. Ja, funkar. Det är ju ingen taktik man kan planera precis. Men det går och liksom, om man hittar ett korps så kan man rapportera det för att stoppa sådana saker. Man behöver inte pajamnacka på reaktorn vart man är någonstans. Ja, det kan man. Jag var ju längst bort när jag gjorde det. Första gången där när vi sprang tre efteråt här sen. Första matchen jag var traitor typ. Ja, det var helvete. Det var typ, ja, det var han som hittade korpsen, alltså måste det vara han typ. Ja. Det var ju samma logik som vi körde på mig. Nej, det var mest så att du var inte där. Och så sen det Söder faktiskt sa att vilka tasks du gjort, så nämnde du inga tasks. Det var väl framförallt det som gjorde det, skulle jag vilja säga. Ja. Om någonting. Ja, herrjävlar. Ja, du hade ju bara kunnat säga vilken som helst egentligen. Ja, men jag sa men... jag fixade kablar. Ja, sen ja. Man vill ju liksom försöka vara lite lösningsorienterad när man hittar ett korp som det inte är man själv. Och du sa typ bara så här. Heden låg här. Efter att jag huggade ryggen 40 gånger. Nej, Heden här längst ner sa jag. Ja. Och sen sa du direkt, ja det är du. Och så röstade du. Ja, så kan det gå. Men det är väl ändå ganska smart av Sur att... Så kan du att det är jag som förlorade, det var ju du som förlorade. Det är min bästa förlust. Det var ändå ganska bra där att Sur hjälper till med reaktorn som man själv har saboterat. Så det ljuset också efter jag pajade. Ja, fast det var ju liksom, när du står där utanför så bara, this is a trap. Och bara, jipp, det var det också. Det var därför du kollade möte i den. Ja, jag stod kvar där för jag hade en task att göra där i det andra rummet. Jag tänkte först att se, undrar om han fixar ljusen. Och sen kommer han där och mördar mig i ett hörn. På min skärm var du fortfarande rätt långt bort från mig, alltså. Så det var lite förvånande. Ja, precis. Mörda direkt. Ja, det är otroligt faktiskt. Det tar ju fram det värsta igen. Hoppar ut på main-menyn nu. Men det här får vi spela mer med fler. Ja, absolut. Jag tror det blir mycket roligare om man är några stycken till. Eller typ sju kanske. Ja, hade minst fem stod det ju där när man startar. Varje spelare startar upp så står det liksom rekommenderat är väl minst fem. Ja. Men ja, ju mer desto bättre egentligen. Det här var kul att testa tio med dem. Då blir det verkligen så här. Ja. Då måste man verkligen kolla. Så. Ska vi kunna kolla i Discorden om någon är sugen? Mm. Har inte Niklas och Patrik sagt något? Niklas. Patrik håller fortfarande på länge. Niklas har inte svarat. Han har inte läst ens. Nej, han har kopplat bort sig från the grid. Men vi kan ju skriva nu när vi ändå sitter här. Så kan vi skriva i allmänt och kolla om det är någon som är sugen. Jag ska ju sluta i alla fall. Så... Ja. Men det var kul att spela. Ja, det var jävligt roligt. Ja, det får jag. Bra. GGs.
ja. Nej, men kul att spela med er. Ni får ha det gött, så får ni höra av er när ni ska spela igen. Yes. Så, okay. Kanske Sandra kan vara med och spela också, för hon hade nog gillat detta, tror jag. Men då får det vara lite senare, typ efter att Ludda lagt sig, typ efter, ja, säkert är väl efter 9 egentligen då. Ja, det är väl bara sur, det är tufft först då. Är du på vad vi gör vilken dag? Går du och lägger sig? Ja, jag går upp typ 4:15. Varför då? För jag är på jobbet till 7. Tar du så lång tid att ta till jobbet? Nej, ja, jag får duscha och käka frukost också. Ja, okej. Okay. Ja. Vi tränar inte eller så på morgonen? Nej, det gör jag när jag kommer. Men duscha behöver man inte göra på morgonen. Jo, han pratar man inte. Nej, okej. Okay. Ja. Kaffe och en käftsmäll brukar hjälpa. Ja, just det. Håll käften. Fan vad bra. Jo, det är redan en käftsmäll till dig imorgon, så hoppar du i duschen. Fan vad gött. Ja. Jag tror jag tar och stoppar streamen i alla fall, så får vi se om vi kan spela mer. Innan det börjar bli för mycket snack om att slå ihjäl varandra här nu. Och stänga ner våran Twitch. Ingen aning, jag har faktiskt inte haft koll på varken chatt eller har varit lite dålig med det. Tror du att stoppa streamen? Ja, Luna har skrivit i alla fall. Tack för de som kollar, Luna bland annat. Vi hörs.